Jag är mest stolt över att jag äntligen har fått lära mig hur man framför en musikallåt på scen med mycket scenframställning och att jag äntligen har fått bättre uttryck på scen. Till våren kommer vi ha en vårkonsert då vi kommer få en musikal. Vi vet inte än vilken musikal våra lärare har valt, men det vi vet är att vi kommer få göra audition för rollerna, vilket kommer bli väldigt spännande. Till skillnad från det vi har gjort innan då vi har arbetat mycket med teknik och hur man använder sig av text och dans, så kommer vi äntligen få föra ihop allting tillsammans till en helhet där vi får faktiskt spela på riktigt.